Låt inte störa mig! Vad är det problemet? Är du helt dum i huvudet? Jag sitter här och jobbar! Vet vad det är? Vad är problemet? Vad svara då? Var det viktigt att störa mig? Jag sitter här och läser en av de viktigaste böckerna jag någonsin har läst in. Maskeradstaden. Jag fattar ingenting. Jag håller på att bli tokig. Jag tappar det!